En som bestämde sig för att avgå igår kväll efter att valresultatet stod någorlunda klart, det var ju Fredrik Reinfeldt. Så här lät det när han mötte sina egna väljare i Moderaternas valvaka. Valrörelsen är över. Svenska folket har fattat sitt beslut. Vi nådde inte ända fram. De rödgröna har nu fler mandat än alliansen. Och vi kommer hålla vad vi har sagt. Därför kommer jag imorgon att lämna in min och regeringens avskedsansökan. Min förhoppning är att resan fortsätter, men det kommer då bli utan mitt deltagande. Jag kommer till våren att överlämna ordförandeskapet till Moderaterna till en efterträdare. Ja, det var ett nej där. Han var ju väldigt tagen av situationen, tycker jag, om man såg där till då, Marcus. Men faktum är att han är ju den mest framgångsrika moderatledaren i historien, får man nästan säga. Eller ja, det måste faktiskt nästan säga. För på 100 år så har det ju inte funnits någon borgerlig statsminister som har suttit 2 mandatperioder i rad som Reinfeldt har gjort. Därför är det ju en chock för alliansen när han nu avgår så här abrupt, det här dåliga valresultatet. För vem är det nu som ska leda alliansen och den nya oppositionen? Det är helt okänt. Mm.